Jag älskar gamlingarna som kommer in till jobbet. Jag vet inte om man får säga det, men svenska gamlingar är ganska ensamma. Det finns många som inte får någon besök eller så, så då vill jag bemöta dem med respekt och få dem att le lite. Då tycker jag att man kan kosta på sig några minuter och prata lite med dem. Det gör mig glad.